Hej allihopa och välkommen tillbaka till Super Mario 3D World. Hej, hej. Nej men kom igen, varför kan jag inte få stampen för? Okej, det gav inte poäng. Ja, det gav, men fast det spelar ingen roll i den här världen. Nej. Hör du, jag ska prata med dig. Det är jag som är Danne. Det är jag som är Fattan. Och vi, det går framåt. Vi har, det är ändå så här varannan, det känns som det är varannan värld nästan som vi har flaggstången på i alla fall. Här, så här, ser, här är det ju som en stjärna för vi har tagit alla den. Ja. Men här ser vi att det saknas en stjärna för vi missade den. Ja, men vi måste nästan hitta stjärnan. Men det är så att få springa igenom hela världen. Nej, för vi ska inte göra det. Vi gör det ifall vi behöver mer i slutet. Man behöver inte alla stjärnor i alla världar. Jo. Så småningom. Ja, ja, men då får vi göra det. Värld nummer, eller är det här boss nummer två? Nej, värld två och två. Det är bara en, det var som en bana som man kan låsa upp. Man behöver inte göra Puff den här heller. Puff Trout Peaks. Nej, varför... Ja, men, varför... Ha kul där nere. Ja, men vad tusan, varför hoppa... Varför rullar hon för? Alltså, Peach, hon förstår inte. Hon är lite konstig. Hon är lite skum. Ja. Varför kan... Måste man... Varför hoppar den inte upp för? Det är för att jag måste trycka på den. Nej, du skämtar. Ja. Du skämtar med mig. Nej. Danne skämtar inte. Nej, alltså seriöst. Men du måste skoja med mig. Du måste seriöst skoja med mig. Vart är du nu? Jag vet inte. Där. Ja. Sluta nu. Så. Men... Ja, jag tog den. Jag tog kattgrejen. Ja, det är bra. Åh nej. Ja, titta där. Ja, men det är lugnt, den tar jag. Nej, jag ska ta den. Ja, men du kattorsling. Men... Alltså du måste Peach. Alltså jag blir less. Du är inte en kompis. Du är inte en kompis, Peach. Skräp Peach. Du får åka taxi. Nej, du åker bubbeltaxi. Jag ska åka bubbeltaxi hela världen. Kom nu då. Det är inte lönt. Ta den där. Det är inte lönt. Alltså, hon lyssnar inte på mig. Men varsågod. Hon lyssnar inte ens på mig. Peter gratis på. Är du glad nu? Nej, det är inte. För hon lyssnar inte på mig. Det flyger upp och vi pratar för mycket. Hon lyssnar inte på mig. Hon är oresonlig. Hon är oresonabel. Ja. Får man någonting av de här puffarna? Jag tror inte det. Alltså blåser du på den här nu så innan jag har hunnit med, då går jag hem. Nej, men jag... Inte ska väl jag. Inte skulle väl du. Hej, jag kan blåsa bort dem med skärmen. Nej, du, kolla här. Något ovanför också. Kolla. Nope. Okej då. Peach? Peach? Nu lugnar du ner oss. Lugn. Vi måste gå till månen där borta. Lugn och fil. Så här. In i målet. Det här är också en utmaning, nu ska det gå fort. Ja, det är en sån här igen. Åh, nu är det min tur. Nu är det power hour. Okej, du får alla pengar. Det här är orimligt. Du fick göra det förra gången. Nej. Det där vet jag ingenting om. Du är oresonabel, min vän. Det här är orimligt. Oresonabelt. Orimligt. Ja, det kan vara båda. Det är orimligt. Oresonabelt och orimligt. Nej, det är orimligt. Nej, men kom, varför sluta klättra, din lilla klätterapa? Nu tar vi den här, så. Nu har vi eld och lågor. Vänta, oj, vänta nu. Ja. Okay. Det här var ganska besvärligt. Oh! Kolla här. Kom nu. Ja, jag är på... Kom nu då. Ja. Nej. Nej. Var det ens lönt att jag gick dit? Jag stod stilla på ett och fick jag upp. Men snäll, varför kan hon inte hoppa för? Men hoppa upp då. Oh my god. Alltså Peach. Nej. Peach är orimlig. Nej, kasta inte mig. Nej. Vad gör du? Jag ska kasta ut dig. Nej. Nej. Alltså jag orkar inte. Jag orkar stirra sig inte. Men det var inte... Nej, jag åker bubbeltaxi. Det var inte så att jag åker bubbeltaxi. Du åkte killa mig. Ja, jag åker bubbeltaxi. Okej, inte nu längre. Nej! Äntligen! Jag fick det. Ja, men jag fick ju 10 000 poäng, men samtidigt så har jag ju... Plus att du får flaggstången. Ja, men jag har ju typ... Jag har bara 10 000 poäng. Ja. Det är den jag har. Men du tog flaggstången. Ja, du kanske har 70 000. Men det är flaggstången som jag vill ha. 700 000 miljoner. Ja, men jag vill ha flaggstången. Nej. Denied. Snälla. Jag nekar dig. K-
kolla. Jag fick ju 14 500 och du fick 49 000. Ja, men det är för att jag åkte inte snåltaxi två gånger i rad. Ja, men jag... Peach lyssnar inte på mig. Ja, det är därför. Jag åker pipe. Pipeline. Ja. Allvarligt. Ja, jag måste hoppa ner så. Det här spelet. Vi blir bitter. Det är ett bra sidor av det, eller? Jag tycker det är fantastiskt. Vilken vill du ha? Hej! Kriga Klaus. Jag vill ha Kriga Klaus. Vi har ju en till. Vi har ju en till sån i inventoriet då. Då ska jag ta den. Jag bara byta. Vänta, stanna här. Och så måste det spara. Fast det kan inte göra här ute. Det gör det i banan. Jaha. Vi kan börja banan med att vi får göra det. Nej. Vi kan ta en pass. Nej, grejen var att jag hade tänkt lyfta upp det och kasta ut dig. Jaha. Åh. Vad snällt. Ja, men sa det ja. Har vi inga fler av de här Captain Toad? Jag tror det kommer en per värld, tror jag. Alltså en per kartvärld, så att säga. En per kaka. En per kaka. Kakvärld. Undra... Den här världen kan inte jag så jättebra, så undra. Jag tror faktiskt det första världen jag körde mest. Jag har inte kört det jättemycket spel egentligen. Jag vet bara om att jag gillar att utforska. Du kan hitta grejer överallt. Okej. Okay. Upp här. Hej! Ja, men vad kul. För all del. Bubbla mig. Ja, men det är sån jag. Bubbla taxi. Och det, alltså, sen när man pratar, då blir alla saker synliga. Alltså, grej. Aha! Va? Vadå? Aha! Man ser också synliga saker när man pratar inne på kontrollen. Tydligen. Varför tar hon... Åh, nej. Nu. Nej, men varför har... Alltså, då plockar... Alltså, jag orkar inte! Vadå? Ja, men då hittar jag de här mynten och så tar inte prinsessan mynten. Nej. Och sen så håller hon på att krypa! Ja. Nej, hon ska springa! Men håll inte in bakknappen. Du kan inte hålla i den när du springer. Men jag håller inte in den. Nej, men det är då hon kryper. Nej. Nej. Okay. Nej, men hon är lat. Hon är orimligt lat emellanåt. Oh, nej. Jag förstår inte. Det är orimligt. Ta den här nu och bli glad. Seriöst. Yes! Jag ska blåsa bort alla gubbar. Jag trodde jag blåste bort dem här. Det tycker jag är så kul. Oh, nej, vänta. Jag måste kolla något utifrån här. Nej, in igen. Right. Vi måste ha lite... Oh. Jag tror att undan finns det där uppe. Jag vill bara fly. Jag vill bara fly. Jag vill bort från det här eländet. Ja, alltså på riktigt. Jag blir förgrymmad. Skräpspel. Och så får du börja. Ja, men jag hoppar in först. Ja, men du kan väl låta mig få hoppa in någon gång. Var lite snabbare. Kan du prova det? Du måste vara lite snabbare. Det kanske. Du hyllar hejer på dig. Alltså på riktigt. Åh, titta. En sån där, tack så mycket. Ska du få smaka klös här? Får du 1000 poäng nu, tar en sån också, det är bra. Har du märkt det? Va? Har du märkt det? Men vad är det här för boll? Herregud, alltså du måste skämta med mig. Du måste skämta med mig! Alltså jag förstår inte mekaniken med... Alltså hur man klättrar på väggarna. För att, alltså, hon vägrar klättra på väggarna. På alla väggar. Du håller in springknappen. Ja, men jag gör ju det. Så. Ja, nu går det. Men när det verkligen gäller, då går det inte. Men vadå? Du springer så och hoppar. Sen så... Ja, det är exakt så här jag gör. Men när det är dags att liksom... När det är någonting... Nu när jag skulle ta mig upp här. Då funkar det inte. Det funkar inte. Jaha. Det är orimligt. Jag håller hela tiden inspringknappen. Är det en sån grej? Du rider mycket kanske. Det är orimligt. Okej. Här nere lyser det grönt. Undrar om det kan vara stjärna, Patrik. Men släpp klorna då! För tusan! Prinsessursling. Så ja, då har vi alla stjärnor. Det är bra. Men det är pengar då? Ja, men du vill inte ta varenda mynt. Nej, men nej, man får ju poäng för det. Det kanske man får. Nu ska jag ner. Men tryck på B då. Jaha, måste trycka på B? Ja. Jaha. Först! Hur kunde du komma dit upp? Nej, men han springer ju kattkraften. Katten springer ju upp för pelaren. Det är mycket att tänka på nu. Åh, gud. Alltså, jag blir less.
Jag blir så less. Nej, Patrik, nej. Alltså, jag blir så less. Gå inte hem, Patrik. Nej, Patrik, nej. Alltså, jag blir så less. Förlåt. Jag blir less. Förlåt. Vi kan köra den där kuben, den kanske gör dig glad. Nej, det kommer det inte alls göra. Vi kan försöka. Och nej, boss. Jag ska ge hand på nöten först. Okej, okay. Vi tar honom. Det är förbaskat. Ja, det blir jag. Jag blir putt. Jag blir upprörd. Jag blir upprörd. Oh, okay. Alltså, egentligen. Arus, kom hit. Nej, men kom igen, varför gör hon så där för? Alltså, Peach är, alltså hon är helt från vettet. Ge en smiskeluring. Smäck. Ah. Ta pengarna nu. Och den där. Så. Nice. Ja, det passar när det passar liksom. Det passar ännu mer nice. Nej. Du är sista. Nice. Ja. Alltså, hon hånar mig. Hon hånar mig hela tiden. Ja, kolla. Ja, jag är inte ens glad. Du fick ju vann ju. Ja, jag är inte ens glad. Hon hånar mig bara. Du vann ju. Ja, hon hånar mig hela tiden. Ah. Fick jag någon flagga? Nej, det fick jag inte. Inte på den världen. Nej, just det. Var ju en boss. Ja, men du tog bossen. Ja, men jag fick ingen flagga. Så hon hånar mig. Hon bara, jag kommer bara ställa här, upp för dig du, när det här, inte betyder. Men du, det här är en utmaning. Det kommer vara 5 stycken snabba rum. Mysterierummet. Ja, och i varje rum så ska vi ta en stjärna. Om vi inte tar stjärnan innan tiden är slut, då måste vi antingen få göra om eller får vi nöja oss där. Ja. Och du, vänta, inte gå in. Ta kattkraften först. Jag tror att det är bra att ha den. Okej. Okay. Jag får mig att den här är ganska svår. Ja, vi kör. För man har typ bara några sekunder på sig på varje ställe för mig. Okej, okay, så. Döda de här. Alltså, du måste... Ja, vi ska döda dem. Jag tror vi ska springa förbi dem. Och så tar vi den där, så. Okej, okay, bra. Och sen så... Jag har ju tappat min kraft. Ja, men det är tydligen bara utmanar. Alltså, ja, men kom igen, jag glömde bort att jag har ju... Så. Nöjd. Nu kör vi. Bra. Jada. Easy breezy. Och det är tills man... Ja, nu har jag tagit undan den så vi kan ta ut nya ifall du vill. Ja, nej, okej. Okay. Ja, nej, men nu är på G. Au. Ta bort dem. Här, vi ska ta bort dem. Ja, vi ska döda dem. Nej! Jag har ingenting att ta bort dem med. Nej, vi kan bara hoppa på skallen. Jaha. Det var okej, inte kroppen. Herregud. Vänta. Det där är svåra alltså. Okej, sista. Ja, men de är hemska. Lätta. Hopp. Oh. Nej. Jag tappade min krona. Ja, men du fick 5000 för den så. Ja, får man 5000 om man är i slutet? Ja, det får man. Det är därför man ska ha den. Alltså. Som om de 5000 gav mig någonting. Ja. Nej, det måste, ingenting. Det måste ju vara be aggressive. Be aggressive. Det här är ju, vad ska jag säga? Det här är inget kompisspel. Det här är ett förgörarspel. Det här är spel i det här spelet. Så det här är ett spel som skapar osämja och ovänner. Det här spelet handlar om... Det här ska man spela med sin värsta fiende. Det här spelet... Oh, den här är rolig. Jävla körsbär. Kolla nu. Jag är två. What? Ja, och så kan man få 2 stycken till. Ska man få 2 stycken till. Nej, dubbel körsbär. Jajamän. Dubbelhopp! Au. Dubbel kripphaus. Du får en till för varje som du hittar. Så det är ganska fancy. La, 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 och desto fler som du har i slutet, desto mer poäng får du. Får jag ta den där stjärnan? Den där grejen, ska du skjuta lite grann? Nej. Nej, då tar jag upp den. Jag vill bara kisa. Okej, kisa. Ska vi dubbel katt? Vänta, gå inte in. Okej, okay. Så, nu kan vi in. Jag ville bara pröva om det fanns en stjärna där och det gjorde det. Jaha. Oh, snap. Det ska bli flera stycken sådär. Du kan bara... Ja, just det. Oh, snap. Nej, jag tappade. Nej, men jag tappade katt. Åh, nej. Det är bara en soppa. Ja, det är en rackarns... Snälla prinsessan, sluta sätta på rumpan. Alltså på riktigt. Vad skadar hon? Ja, men hon är orimlig, oresonlig. P? Så. Den där lämnar du till mig. Nej! Ja, men så kan det vara ibland. Ja, vill ha körsbär. Ja, du tar den här. Hej då. Jaha. Ja, du får smaka på gammal ost. Nej, men hur ska det här? Nu får du åka bubbeltaxi, du. Nu blev jag av med min kopia tack vare det där. Jag blir ju ledsen i hjärtat. Jag tar... Ah, nej, det är... Alltså, din prinsessorsling! Alltså, jag blir galen. Jag blir galen på riktigt. Hur svårt ska det vara? Kolla här.
Hur svårt ska det vara? Det är 4 stycken. Nej, 3 stycken. Okej, bli av med. Klantigt, men det är lugnt. Fanns ingenting. Alltså, jag blir galen. Det här, alltså, det är orimligt. Alltså, prinsessan är orimlig. Hon är oresonabel. Jag förstår inte varför vi fortsätter spela henne. Ja, men hon såhär, får ju byta. Ja, men hon denier mig hela tiden. Vänta, hoppa upp här innan vi går vidare. Innan jag går vidare kan vi gå upp här och kolla. Nej. Okej, okay, kanske inte var någonting. Ah, ja. Snälla, hoppa ner bara. Men byt på henne ifall hon tycker hon är oresonabel. Oh, du, innan vi går vidare, du kan få grejen bara vi fixar den här. Vi ställer oss alla 4 på plattan här, för det var det man ska samla ihop gubbar för. Jag tänker inte hjälpa dig. Nej, men du kan få poängen, det är lugnt. Jag vill bara att vi ska bara klara av den här. Så. Hoppa. Jag tänkte bara ta den nu. Då är det game over. Nej, men kom! Spring då! Varför stannar du för? Därför att det jag hinner inte. Men du kan ju springa, du kan fortfarande springa till fel. Och få typ 100 poäng. Du kommer mot väggen och hoppar. 100 poäng. Du får ju fler. Alltså Patrik. Nej. Du kan inte ge upp. Nej, men jag hinner inte. Du hinner. Du bara, varsågod, här får du stjärnan. Så att jag kan springa före dig och ta slutpoängen. Det var ju där, det såg ju. Sluta Patrik, alltså. Åh, det är så roligt att spela med dig. Nu ska jag göra det här. Nu kan vi göra det här, oh my god. Skicka hjälp någon. Oh my god. Det måste gå bättre för dig, för det gjorde för mig den här. Jag fick ju bara 2. Jag fick bara 2 bjällor, så. Kanske ska stå under den. Det är inte rätt, det är inte lätt, det är svårt. Peppet, Nej men oj. Men Patrik. Så gör man. All right. Då får du göra de här fortsättningen då. Lite cash. La, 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 la. Det här är så konstigt att de här mynten är inte riktiga mynt. Det här är bara mynt som är inlagda. Vi får inte välja med dem. Nej. Okej. Okay. Ah, ja. Vi fick bara 7,77. Vad fan sen? Ja, inte illa. Det hade gambling. Det hade varit bättre om man hade fått plocka upp de här 777 mynten. Ja, eller hur? Det hade varit väldigt satisfying att bara sitta där och klirra i dem liksom. Men tyvärr inte. Alright, boink. Var det en Captain Toad i den här världen? Va? Det är ju orimligt. Det borde vara det. Orimligt. Har jag missat någonting? Nej. Nej, kolla. Varför då? Ska det inte vara en Captain Toad i vargen? Det kanske var sån här. Det är pengen, ta pengen för bövelen. Alright. Det kanske var sån här istället, vad konstigt. Ja. För det är också 5 stycken liksom. Så nu är det bara wow. Nu är det bara wow, wow. Åh, det är honungsslottet! Ja! Varför är det en tank där? Det är för att det är Bullet Bill Brigade. Ooh. Brigade är ju... Ja, kolla. Nu är det massa tanks. Tack. Titta. Jag... Wow, Jesus. Jag behöver... Jag behöver här. Här har jag grejer jag behöver. Hej! Ah, titta! Ja, har vi en över också. Det är bra. Jag tog den. Oh, det är bra. Nu får vi berätta. Jag undrar om det kan vara sitta bakom någon. Det här känns så här typiskt bara när det kan vara mycket gömda grejer. Jag vill hitta det på fundet. Ah, det var det gömt! Ah! Det är förmodligen ingen stjärna. Vadå? Ah, det var någon som reagerade när jag pratade in i micken på den här. Wow! Wow! Har du en kanonkula? Nu är jag en kanon. Kanonkul! Kanon! Boink. Du kan också få den nu. Ta bara på fundet sån där. Va? Du hoppar in i sån. Jaha. Oh, snap. Nice. Vilken rolig uppgivning. Ja, wow. Jag... Aj! Du sköt mig. Nu har jag en kraft längre. Ja. Nej, kunde jag skjuta dig? Ja, nu har jag en kraft längre. Okej, men det är lugnt. Ja. Ja, men vi behöver förmodligen den där kraften. Så försöker jag inte göra illa det. Ja. Det är bra att ha slutet, kan jag tänka mig, eller något sånt. Vi försöker skjuta sönder grejer för att hitta den grejen. Den autoskjuter, jag skjuter inte ens. Jaha, jag trodde jag kunde skjuta, men det kunde jag inte. Ja. Nej, sån där. Nej! Au, jag hjälpte dig upp. Bro. Åh, tackar. Luddan, du galen, Luddan. Det är alltså, eftersom att den autoskjuter och du gör illa, så är det bäst att du håller... Jag måste ens gå före då. Ja, det är bra. Baby Luigi! Whoops, jag kommer bakom. Ja, Jesus.
Åh, Jesus. Det här var en galen bana, måste jag säga. Akta dig. Men du, skjuts under väggen på här innan vi går vidare. Ah. Ah, titta här. Så ja. Okej, okay, ska skjuta dig. Nej, du ska inte. Du är skjutande alltså. Ja, panga på bara. Pang på rödbeten. Åh. Oh. Åh, oh, nej. Åh, oh, det är han. Det är bro. Åh, oh, nej. Boink. Akta dig. Jag undrar om vi måste hoppa på han. Du tror inte att det här... Jag ska skjuta han. Nej, gör det du. Ja, okay. det var det. Nej, nu är jag rädd för alla dina skott. Nej. Gör du illa av dem här också? Nej. Och nu, skjut på honom. Nej, snyggt. Nej, oh, nej. Ah, min hattis. Nej, jag skulle ta kronan. Nej. Oops. Ah, du kastade mig. Oh, snyggt. 8000. Fick du 8000 för att döda honom? Ja, det fick jag. Och hör sen. Spring! Spring! Nej! Spring! Spring! Nej! Din luring. Ja? Oh, nej. Din luring. Men där sitter jag, har ju ingen kattkraft. Nej, prinsessan, snälla. Alltså, hoppa hon utanför. Alltså, jag blir galen. Jag blir seriöst galen. Patrik. Alltså, jag blir seriöst galen. Jag blir så frustrerad att jag tappar hörlurarna. Ja, jag såg det. Hur kan hon inte... Alltså, hur kan hon hoppa ut? Du tryckte åt fel håll. Hon är... Alltså... Om ni såg blicken Patrik gav till mig nu. Hej! Patrik, du vann ju! Jag blev fortfarande galen för jag missade flaggstången. För hon hoppar ut! Du kan inte vinna allting hela tiden. Hon hoppar ut! Ja, men du vann ju i poäng. Det är bra. Jag hade världens chans. Jag hade fått 10 000 till. Ja. Tack så mycket för att du tittade på episoden. Hoppas det tycker var en rolig episod. I nästa avsnitt ska vi gå in i värld 3. Och då kommer jag och Patrik ha pratat ut om våra relation. Då blir det syltfest. Det är så det blir i alla fall. Och jag hoppas ni tycker att det var roligt med lite ragefest, möterfest. Och vi ses nästa avsnitt. Ja, glöm inte bort att tumma upp, kommentera och prenumerera. Och så bjällran, den får man absolut inte glömma. Så att man inte missar ett enda avsnitt här på kanalen. Ja, och det kommer bli fantastiskt. Ja, för nästa gång. Det är jag som är Pattan. Jag tror det. Hej då!